Ja, Kenneth här. Jag har precis byggt färdigt min nya veranda som ersätter den gamla som hade ruttnat. Och jag tänkte ge några snabba tips på att bygga staket på det här viset. Vi börjar med dimensioner på virket. Stolparna 95-95 tryckimpregnerat. Blir väldigt stadigt. Överliggaren 145-45 och sen har vi mellanliggarna som är 45-70. Infästningen utav stolparna är viktig för stabiliteten. Här har jag fäst in den i en yttre bärlina. Och den är 145-45. Och som ni ser så har jag fäst in den med skruvar på ett asymmetriskt sätt. Och det är för att hindra sprickbildning. Inte två skruvar i bredd här. Och inte två skruvar i bredd här, vilket gör att man hindrar stolpen från att spricka på baksidan. Så här ser det ut på insidan. Som ni ser så har jag sågat ur för motsvarande de 45 millimetrarna på berglinan här. Och det här är det som är kvar av stolpen. På det här viset så får jag en 90 graders vinkel i stolpen som vilar på berglinan. Och genom att dra i fyra eller fem skruvar som jag visade så blir det väldigt stabilt. En sak som är lite knepig men ack så viktig, det är att få stolparna lodräta i båda riktningarna kan man säga. De kan ju luta så att säga åt det hållet och de kan luta åt det hållet. Men det får de inte göra. Så det jag har gjort är att jag drar i första skruven i berglinan och sen rättar jag upp stolpen i båda riktningarna. Och sen drar jag i resten av skruvarna. Men det räcker inte med det, utan när jag sen lägger på överliggaren så är det den sista slutjusteringen man gör så att man får stolpen helt i lod i båda riktningarna. Överliggaren skruvar jag fast underifrån. Och här har jag använt utomhusskruv som är 6 mm tjock och 100 mm lång. Jag förborrar alltid så att inte stolpen ska spricka. Använder en 4 mm borr, funkar bra. Två skruvar i skrå nerifrån och upp. I hörnorna på hörnstolparna så har jag också dragit i två skruvar i varje överliggare där de möts. Har gersågat 45 graders vinkel och sen förborrar för att sen dra i de här skruvarna. Den här ytan är ju betydligt större än stolpen så att det gäller att mäta in och kolla in var har jag verkligen stolpen någonstans så att skruvarna går ner på ett bra sätt i den. Jag har valt att skarva överliggaren mitt emellan två stolpar. Till min hjälp så använder jag en skruvplåt som jag drar i en hel del ankarskruv i. Varför har jag då gjort det på det viset? Ja, dels så fick jag materialet att räcka lite bättre, men det är ju en avvägning huruvida man vill ha skarven på en stolpe med risken då att det tränger ner regnvatten i skarven och sen ner i ändträt i stolpen. Det slipper jag på det här viset. Och det är hur stabilt som helst. Här har jag ungefär 145 centimeter i mellancentrum på stolparna. Ja, det är hur stabilt som helst med den här konstruktionen. Jag tycker att det funkar bra. Och som sagt, man slipper risken att det tränger ner vatten ovanför i stolparna.
när väl stolpar och överliggare är på plats så är det dags att sätta på de här tvärgående ribborna. Och ett bra sätt att få dem där i våg är att ta en två små bitar utav stolpen 95-95 och helt enkelt bara placera bredvid stolpen, och sen lägger man den tillsågade ribban på, likadan i andra änden också, och sen så skruvar man fast dem. Här har jag använt vanlig trallskruv, men först borrar jag i skrå snett neråt för att sen skruva i trallskruven, och jag drar ner den någon 4-5 mm ner i trät också. I och med att trät är fuktigt när det är nyimpregnerat så sluter sig de här pålen på ett hyfsat sätt. På motsvarande sätt så drar jag i underifrån i den övre tvärgående. Och jag återanvänder förstås klossen här när jag trycker upp den färdigsågade ribban här. Ja, när det är gjort så är det bara kryssen kvar, och här handlar det om att såga i vinkel mot stolpen, och ett bra tips det är att mäta live så att säga med en med virket, det första virket, och här har jag ungefär 22,5 grad på sågen, så vet ni ungefär vart ni ska rikta det hela. När jag väl har sågat till de två krusen så är det dags att ta ut där de ska mötas. Här har jag sågat till två stycken ribbor för kryssen, och nu ska jag visa hur jag märker upp här. Jag har alltså satt in vart och ett av de här halvvägs från varsin ända. Det innebär att de möts där de ska, och sen är det bara att följa den yttre och lägga ett och två streck på den inre, och så följa den inre och göra två stycken streck på den yttre. Eller då lira fint där så att man inte får för stor glipa. Dubbelkolla och sen gå till gersågen och såga till. Och jag har inte nämnt det, men det kanske är givet att för ett sånt här arbete så ska man ju inte ha fogsvans, utan det är ju en gersåg som gäller helt enkelt. Och man ska definitivt skaffa en sån här anpassad ställning också för att ha bästa möjliga arbetsmiljö. En gammal såg som har hängt med länge, men den funkar fortfarande. Man kan tänka på att kanske köpa en mer fintandad klinga för att slippa de här tråkiga fransningarna i träet. Jag tror att jag har 48 tänder på den här klingan. Det är lite olika vad man kan få tag på beroende på vad man har för märke på sågen, kap- och gersågen. Underredet här har jag köpt på Biltema. Funkar bra. Kanske inte så väldigt hållbart. Jag har haft det i 10 år, men det har börjat falla isär lite grann. Men funkar bra. Ja, hörselskydden är ju ett måste när man håller på med gersåg. Den väsnas kapitalt kan man säga. Ja, kommer tillbaks till en liten grej till om kryssen här. Kryssen skruvar jag fast från utsidan. Så att jag har valt att inte ha några skruvhål på från utsidan. Och även här i skrå och förborrat förstås. På det viset så slipper jag ju sitta
och äta lunch eller vad jag nu gör på verandan och titta på skruvhålen. Även här i mitten har jag dragit in skruv och det är magnifikt stabilt kan jag verkligen säga. Ska lägga till en sak om urtagen här ur kryssen. Jag sågar ju ner halvvägs in i ribban och sen så tar jag ur med ett stämjärn. Det är bra om man kan undvika att få kvistar. För att jobba med stämjärn där det finns kvistar, det är ett litet helsike. Men det funkar det också, bara att man får lägga i lite mer energi. Ja, jag ska väl säga någonting om höjden på staketet också, eller på räcket. Höjden mellan golv och ovansida överliggare är 90 cm. Och det är någonting som lagar och regler säger att det ska vara om man har mer än 50 cm ner till marken. Ligger din veranda en våning upp, ungefär 3 meter upp, ja då måste du höja det till 1,20. Och det här innebär ju att när jag kapar stolparna från början så ska jag ju dra bort 4,5 cm för överliggaren. Men jag ska ju komma ihåg att lägga till de 14,5 cm plus golvets tjocklek, i det här fallet 2,8 cm, att lägga till det i nedkanten under till. Så att måtten blir alltså 14,5 plus 2,8 plus 90 minus 4,5. Om man ska göra en liten uträkning själv.